Var har vi Watermarket? Hej och välkomna till en helt ny video. Tjena alla TPGs fans! Yeah baby! Yes. Idag har yes. Vi tänkt köra lite. Aj, nej, det måste vara lite mer energi för fan. Tjena tillsammans! Tjena tillsammans! Idag ska vi från TV köra lite playgroundskådespel. Vi kommer att räcka allihopa. Och yes. Vi rullar med vårt coola intro. Som jag absolut har fixat. En är ju helt jävla lost, han är ju... Kan jag byta en säte? Nej. Kör snabbare! Aj, det var en jävla... Kan jag åka? Nej. What the fuck? Kolla. Mjau, jag är en katt! Jag rullar ut ur mitt hus. Kärring. Jag är en katt. Ut fan. Ut katt och fan. Ut på mitt hus. Guys, change team before I kill. Oh my god. Kom upp här på andra våningen. Jag har gjort en jävla paj. Jag kommer pappa. Pappa. Vad fan? Gå till mig. Var fan är du någonstans? Vad gör du? Jag kommer till dig pappis. Ja. Pappsen. Jag kommer pappsen. Jag har gjort en paj. Har lite te. Alltså var är du? Alltså helt ärligt. Jag ser dig runt här. Du är ju mitt hus. Kom här för fan! Ja, sitt i stolen! Nej, vad gör du? Jag dricker lite skrump här borta. Ut och ut fan! Wow, kattjävel! Kattjävel! Jag har gjort en paj! Det är någon paj här. Katt, du gillar... Jag går fan! Nej, bara käka lite. Käka lite okay. Av min paj. Okej. Vad tycker du om den? Vad tycker du om den? Ingen fänner med mig. Kan vi inte få lite utsikt där vi äter paj? Jo, såklart. Nej, jag till hästen. Nej, vad fan. Jag har inga... Jo, jag har lejon att bygga mig. Nej, bordet gick ju sönder. Nej, vad gör du? Aj, nu sticker jag. Hejdå. Jag har stolen kvar i alla fall. Vad fan gjorde du här? What the fuck? Nej! Nej, jag har trappan så jag kan gå upp. Fast det finns inga jävla golv så... Då byter jag material. Okej, Algot, vi byter lag nu. Jag är en lag. Ja, men jag har fortfarande... Nej, då måste jag luta om, alltså fisk. Nej, jag kan bara ta din loot annars. Ja, du, det var inte så jävla mycket tal. Nej, här är ju någon jävla... Oh my god, han rör inte mig. Ni är ju fan samma lag. Jävla dumme. Aj, tjena. Aj, nej, jag blev skjuten. Det är skottlossning. Aj, jag blir djur! Aj, jag måste fan bli. Yes, one kill, baby! Var är du ens? Jag kan inte se dig. Var tog du vägen? Oh, what?
Alltså jag måste bara luta om, alltså fan vad jobbigt. Fan. Ska vi lämna? Jag ska ta en andra skrajor. Ska vi lämna och köra vanlig playground? Fan, det går så jävla jobbigt att luta hela tiden. Du vet alltså. Ja. Alltså. Vi har kommit till vanliga playgrounden. Tills dess så får ni en video där... Algot flossar. Där jag flossar. Nej, fan, nej, inte när jag flossar. Ni kan få en där jag dabbar. Ja, men vi är köra skåd med han sen. Ja. Han får fan byta sitt namn. T-Bay Hiding. Men jag kan inte ta ut glider, vad fan? Ibland är det så. Jag kan inte ta... Det var ut och sen bara fortsatte den. Aj, nu körde jag in i en vägg. Tjena, vad fan gör du? Mjau, mjau, jag är en katt! Ja. Ut och min jävla gårkatt här. Flyra! Flyra! Ut och går din... Aj. Flyra, nu bombar jag, nu bombar jag, hallå! Åh, hjälp mig! Hjälp mig! Vad flyrar, vad är du ditt jävla? Alltså, du vet att, alltså, för mig, alltså man kan skapa content om mig. Allt jag säger blir en min. Jag är nya Ulle. Ja. Var är du katt? Fan, du ska dö. Aj, jag tror jag missar bomben. Men alltså, vi är i samma lag, ditt jävla. Kolla på det här killen. Nej! Sluta! Okej, då... Nej, vad fan händer nu? Vänta, om jag... Look, I'm savage, I'm dabby. Sådär ja, nu flyger jag iväg. Jag tror aldrig jag kommer flyga. Sluta flyga! Okej, du vill rip, du vill rip, du vill fucking rip. Nej, alltså, hon har inte sett på att man behåller sina saker, alltså du är ju... Nej. Fy fan, Algot, alltså du ser... Nu tar vi en release, en ballong. Oj, nej, nu dör jag. Nej. Ser jag. Dör jag för fan. Och sen releasar vi en till jävla ballong. Ja, för fan. Releasa en annan. Men inte ha en jävla... Skitsamma. Kan du skjuta sönder min ballong? Men du släpp den bara. Ja, men det gör det på sätt. Nej, jag vill ju ha kvar den. Jag vill inte. Vad behöver jag inte? Nej, ballongjävlarna. Okej, okay, nu vill jag säga dina finaste dance moves. Stå helt still. Nej, för fan. I'm a bad boy. And you are a sad boy. Nej, vad för fan? Oh, man kan köpa rocket launcher här. Ja, det är ju fina grejer. Var är mina boogiebombs? Nej, chilla nu. Var är mina boogiebombs? Var är mina boogiebombs? I don't know. Var fan är... Aj, aj, aj! Var är de legit? Nej, hur fucking ger du dig? Aj. Var det lugnt där? Aj! Oh my god, jag kommer. Look that, this is not good. Sorry. jag gillar faktiskt dem. De är mina favoriter. Jag gillar dem. Aj, jävlar! Nej, mina grejer har fortfarande kvar. Fuck. Vad är du? Jag vet, jag ville döda innan, men alltså det var ju bara på skoj. Det var bara fejkande. Det var bara på skoj. Jag ville egentligen inte döda dig, kattjävel. Men jag ville inte döda dig, kattjävel. Alltså du är jävligt lost. Men vad fan ska jag göra då? Min mamma dödade mig igår. Åh, alltså ska jag lägga ert snöskop? Ja, fan. Ja. Look at me, knock off! Fan vad snygg den var. Jag gillar den väldigt mycket.
My name is Sad Boy. I'm drinking your. Oh, oj! Vad fan? Vad gör du? Är du helt jävla dum? Vad gör du, katt? Vad fan? Vad fan? Det är jävla dum. Alltså, jag vill ha mina bogen tillbaka. Jag vill ha pengarna tillbaka. Vadå? Det var inte jag som tog dem, jag lovar, pappa! Nej, nu tror jag fan inte på dig, katt fan. Nu har du trotsat mig för sista gången. Låt oss ta ett avskedsglas, godnatt! Vad fan är detta? En liten maskin. Det här var fan bättre än en boogiebomb. Ja, den kan ta sönder väggar och skit. Wow, jävlar vad den bombade! Alltså, jävla aimbot har jag! Alltså, det är jävla som den förstör allting! Den suger fan baj! Vem fan vill ha en sån jävla bombot? Ja, den förstör fan lika mycket fan! Ja! Alltså, ska du inte landa vid din loot eller vad fan ska du? Visst är det den? Ja, man kan skapa nya loot. Kanske till nej! En boogiebomb. Vem vet? Låt oss få en avskedskatt. Nej, nu tar du sig helvete! Nej! No, God! Du tog bara på den. Jag är sorry, katten. Förlåt. Det svänger, katten. Det är Baloo. Baloo slog dig på svansen. Det svänger, katten. Vänta nu, för fan. Man tar det lugnt, va? Alltså, jag fattar att du kan ha vind. Du är riktigt jävla bra. Du kan inte ha fler än två inte. Oh my, kolla på hur det är, alltså, vad fan. What the fuck? Din jävla snipe och tycka ut. Åh, nej! Jag var inte bra på den. Nej, det gick inte bra. Alltså, jag är ju fan bäst. Jag lyssnar på mig. Ska bara alltså, det är det jag menar, alltså jag skapar fan content, alltså. Jämfört med de andra i TB, det är jag som skapar bäst content här på Playground. Sitter fan och sjunger hela tiden. Oh my! Vad fan är som mig? Din mamma. Det var inte kul, sånt skämtar man inte om. Nu sätter jag ut en dansbomb! Åh, oh, han gjorde mina boogiebombs! Nej, jag hittade, jag har en double pump på skit. Vad gör du? Aj! För fan! Kan jag köra? aj! Hej då! Men jag skjuter sönder min bil! Nej, för fan! Var är du? Där är du. Åh, vilket headshot! Hur tog jag ens damage för dig? Ja, det är lite senare. Och gå och leta, hejdå! Jag har fan tappat dem. Fan, jag tappar mina gliders. Har du sett dem? Det var runt 50 stycken. Vad fan tror du? Alltså, what? Men fan är du, jävla no-skinner? Jag heter Algot Nyberg. Jag har uppväxt. Nej, snackar jag nu. Jag är uppväxt i Bögestad. Jag är uppväxt i Djurgården. jag heter Mowgli. Oj, det är ett slags. Tjena, jag heter Mowgli Persson. Hit på mig. Mowgli Persson. Nej, ta din pump. Det är allt jag har. Hej, det är jag som är Mowgli Persson. Jag ska ta upp mina barn till dig. Du heter Persson, ditt dumme fan. Jag kommer att bli tog från mig, min familj. Ja, nu ska jag döda dig. Oh! Vad fan tror du är? Jag är ledsen, men jag måste hämta mitt motstyrkegäng. Jag hämtar MC-knutarna. Hejdå! Nej! Nej, för fan! Jävlar! Tror du inte att
Det är gott. Nej, jag har inte. Nej! Vadå, kör? Nej, MC-knuten var inte att det ska lika. Jag hämtar Hells Angels istället. Alltså, man hör ju på namnet om vi bara knuttar. Backflip! Oh. Landed! That was nearly, my dude. That was nearly. Yeah, look at me. Oh, jag hittade dina glider videoklipp. Nej! Oh, fuck, jag glömde att jag hade nu. Sorry, tjena. Nej! Jag är tempen! Ja, kom igen på. Jag ville picka extra. Nej, men här var det bara 10. Ingen shotgun heller, Ulla. Det är lite dåligt. Hero! Hero! Yes! Yes, yes, yes. Fan, jag har inga gliders, alltså fan. Jag har skitmånga. Jag ska bara ta en. Jag ska bara ta en, din ulla jävla. Vad fan tror du nu är? Var tog du vägen? Var, jag kan nej, dörren är inte bara ännu. Vänta, vänta, vänta. Jag kan fan se vad du är. Ser du? Vad fan är det? Ser du inte vad jag är? Ser du inte vad jag är? Ser du inte vad jag är? Okej, så jävla tråd. Nej, jag fick en jävla klinger på mig! Aj, jag tar den, tack. Fan också, men alltså jag var så förlåt! Det ligger skitmycket, jag tar fan det. Aj, jag drar nu, är du... Var är min pann? Nej, den tog jag upp, och sen körde jag in den i... Vad fan har du med min pann? Hitta en lama! Jag springer till den. Vem fan tror du? Aj, för fan! Vem av oss är låga, din dumme fan? Yes! Då får jag äntligen tillbaka allt jag vill ha! Nej, du har ingen annan. Oj, varför? Nej, nu är det så här. Alltså. Jag menar, alltså, det är ingenting av det jag tog gjorde någon lycka. Så att jag hämtar en jävla golfbil. Åh nej! Inte bubba! Nej, nu måste vi backa här bara. Åh, för fan. Kom här då. Oj! Om jag lyckas pickaxa så där nu. Jag har ströpat en enda! Oj, oj! Kom hit, på fan, kapten. Hämta ryxen. Och så om jag tar dig nu. Med en jävla pickaxe. Vad händer nu? Det är din jävla no-skin. Bidget spjärna. Nya meme på TB. Åh, fan. Den är inte från Drake Mall. Drake Mall is the best shit. Drake Mall, I have buy all my shit on a site with name Drake Mall. I like sponsored by Clue News. I love him. He's my favorite. And... Vad gör du? Jag har fan ingenting. Aj! Oh, tack! Sniperskott! Yes! Yippie! Nej, tyst med dig. Och så här, full shield också. Alltså, du är fan körd. Jävla no skin. Vad fan sa du? Jag sa jävla no skin. Har du något problem med det, kattfan? Och just det, är jag som min katt. Jag kallar dig kattfan, du är helt jävla tydlig. Vad fan sa du? Wow! Sa du att jag inte hade någon chans mot dig? Sorry! Nu tycker jag så här att jag måste avsluta den här videon. Nej! Jag är ledsen. Jag får avsluta den här med en pickaxe-kid. Eller så bara ta en till video. Nej, jag tog också mitt liv! Ja, vad bra slut. Nu måste vi... Kom till... Jag vet inte. Kom till basketplanen. Då ska vi säga hejdå. Åh nej, jag är trädet, what the fuck?
Kom tillbaka, Tom. Okej. Jag måste ställa mig bredvid dig. Oj. Vänta, vi ska avsluta varje video med default dance. Okej. 3, 2, 1, kör. Mjau, jag är en katt! Mjau, mjau! Bra, okej. Nu kör vi. Okej, samtidigt. Och sen så försöker vi. Okej. 2, 1, kör. Nej, Åh, jävlar. Jag är inte med!